Sava bara nickar undan den kort där. Bartosik är framme. Skarven framåt kring som chansar lite grann. Lauder. Peter. Dainbabi. Mot Kinga. Hon lyfter in i första läget. Där kommer nicken från Peter. Peter nickar. Och det blir tysk hörna här. Huvuddomaren säger annorlunda. Och så ser han och visar på hörna. Det är huvuddomaren som dömer. Aha. Du såg den inte, va? Vill de ha straff eller? Nej, nej, knuff i ryggen från Behringer i den här situationen. Just så att den där knuffen så att bollen ska gå ut till hörna. Smart. Spelförståelse. Såna här små luringar man gör som spelare om man inte har en smart domare som överlistar den. Tänk Larsson var bra på det. Det finns många som är bra på, många som är bra på att fuska. Behringer den här gången, bollen mot Grings. Komagai. Stabil i centrala försvaret. Alma har gått runt i stan i flera timmar. De har tagit ett glas. De har käkat god mat. De har laddat för det här. Det är en jättefest över hela Tyskland, det vet ni. Och det är klart att det kan inte ta slut här. Det kan ju inte göra det. Japan vill annat. Japan har ett mål att ta medalj i den här turneringen. Tysklands mål i guld. Behringer med hörna mot första stolpen. Undan. Får vi skott direkt? Ja, det får vi från Babbet Peter. Jag säger det igen, hon har ännu inte gjort mål i landslaget. Hon var framme nyss och provar skott här. Och det var inte fel att skjuta där, men riktningen är inte bra. Högt över. Ja, de hade faktiskt ett läge innan här, tyskorna, att lägga tillbaka bollen ut till hörnläggaren istället för att få in bollen centralt. Och jag tror det hade kunnat varit intressant för dem. De hade mycket spelare in i straffområdet och det är svårt där utifrån, mycket spelare emellan, att få till det där drömskottet. Oj, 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 lång boll här för Iwabuchi som är teknisk, men kommer inte runt alla de där tre. Bartosiak i vägen. Stark i mittbacken. Gössling. Ja, då, hon är bra på det här, hon har gjort det där tidigare på passningen. Vi är för kort. Vi är för lös mot Lauder. Vi är för lös mot Lauder. Nu ska det bli så här nervöst imorgon när Sverige spelar. Vet jag att jag orkar. Iwabuchi mot Babbet Peter. Peter får inte undan bollen. 1, 2, 3 japanskor. Och Kinga försöker dribbla på egen hand. Det går inte. Då är det kontingsläge. Sticker Grings nu. Ja, det gör hon. Höger runda mot Iva Shimizu. Vi spelar på stopptid. 3 minuter. Ska vi få ytterligare? Det har gått snart 1 minut av de 3. Kare Frekes, Lauder, har så mycket krafter. Dainbabi, det går mot förlängning i den här kvartsfinalen. Ja, det är bra försvarsspel i den situationen att inte släppa ut till hörna. Sätter man benet i en vinkel så blir det ofta så att den måste ta längst ut på tån för att det ska bli hörna. Allting annat går till inkast och det var precis det hon gjorde i den situationen. Ytterbacken. Maruyama fick inte undan den nicken. Gössling. Behringer. Babbet Peter fyller på. Grings i första stolpen. Bollen kommer dit också. Nu då. Gössling. Och Gary Frekes. Han är inte offside. Mycket spelare in i straffområdet nu. Minuten kvar. Schmidt vill ha bollen. Måste in. Gary Frekes mot Behringer. Upp och nickar. Och där kommer Dainbabi. Lauder var bakom. Vem skulle ta bollen? Det blev Dainbabi. Och nu är minuten kvar.